fantastiskt vackert. Det är inte... Ja. En lång tråd, slemtråd, hänger de två sniglarna. Otroligt fint. Det är magiskt. Lång tråd. Här är min hand. Råkade knuffa dem lite. Där hänger de. Den fantastiska blå lysande. Ja. Ägggrejen eller vad det nu är. Eller vad är det? Vad ska hända med det där? Ja, alltså att de förökar sig, det förstår jag. Men vad är det där blå igen?